börjar vi. Ja, vi får köra igång. Har du någonstans som du vill gå till först, Nathalie? Har vi något system? Alltså jag vill inte kolla så mycket på svett. Ja, men det vill inte jag heller. Jag vet inte, ska vi börja typ gå bort mot kläder, underkläder och avsluta med lite så här? Ja, det tycker jag. Sånt här. Frida. Det är några killar som går efter oss bara för att vara med på filmen. Men vi måste liksom komma tillbaka här till killavdelningen sen. Ja, ja, lätt. Ska man liksom försöka ha någon koll på ekonomin? Eller ska man bara slänga ner liksom, så får det bli vad det blir? Jag vet inte. Man får väl ha någon koll. Klappa in i iPhonen. Men du? Ja. Är mitt läppstift ut som heter? Nej, det är ett fint läpp. Jag har att den där ponchen var ganska fin. Men den var lite gullig. Alltså jag förstår ju nästan varför de behöver så här en vecka per avdelning. Ja, det är jag på det här också. Stället. Men vi får väl bara gå in i gångarna så får man börja kolla. Eller? Är det så? Jag antar det. Oj. Jag har hittat ett kap. Den var fin. Jag gillar den. 159 kronor. Du missade vi köper den. Skrek. Ulla, du filmar dem här. Hittar du något, Nathalie? Va? Hittar du något? Ja, lätt. Ja, släng ner. Nej, vi behöver inte snåla. Vi måste hålla ihop. Ja, det måste vi göra. Ja. Där är de. Ska vi gå och titta hitåt? Vi kollar på de här topparna här, tycker jag. Vad med de här vitsarna? Eller hur? Där kan man slänga ner. Den var ganska... 69. Men om man har en bak och fram så kan jag tänka mig ha den här. Vad tror du om det? Ja, det kör vi på. Den där var ju schysst. Ja, jag tyckte också det. Det gillar jag också. Med. Och ska jag klippa den till magtröja? Ja, men exakt. Man bara lite... Vissa grejer måste man kunna göra om lite. Men jag behöver ju näsliskisar. Nej, nu jäklar har jag sett någonting. Den här passar mig alldeles strålande. Den blir det. Storleken vet jag dock inte. 8 står det. Vad innebär det då? Är inte den fin? Jo, den är fin. Men jag tror inte den ser lite liten ut. Det får bli den. Ja, mammaavdelningen kan vi skippa. Jag har börjat bli snål nu när jag hittat så mycket fint. Det gick mycket bättre än vad jag trodde att det skulle göra. Så nu har jag hittat 3 plagg. Den här är jag dock osäker på. Vi får se. Kanske, kanske inte.